Gamle Gustav Vasa kan känna sig ganska lugn. Dalkararna håller på traditionerna och nu gick Vasaloppet för 32:a gången. Det 700 man starka fältet flaggades iväg. Det var en väldig skock som gick ut från Sälen. Nära 9 mil på nysnö låg framför. Första frukost var dukad i Mångsbodarna, men 213 körde raskt förbi liksom 212. Det var Sixten Järnberg och hans klubbkamrat Inge Lindberg som hoppade över blåbärshoppan, men passa på 484 och 485. Det är Gunnar Karlsson och Martin Lundström. Halva loppet är åkt. Sixten Järnberg har gått ut hårt från starten och kört första milen som rent stafettlopp. Han tog ledningen och han behöll den suveränt. Som Gustav Vasa en gång i tiden drog han nu ensam fram i trakten kring Eversberg, vår nye skidkung. Och som Gustav Vasa var han förföljd av Umeåpojkarna Martin Lundström och Gunnar Karlsson. Martin gjorde sitt första Vasalopp med en överraskande stark insats. Kopsusberget. Sixten Järnberg leder obetvinglig i sitt snabba, gnistrande tempo. Det lackar mot slutet. Gunnar Karlsson och Martin Lundström hänger fortfarande med, men Järnberg leder med över en halv minut. Söta kranskullan Kerstin Ingemann som väntar vid målet i Mora. Och här kommer han, segraren, mästaren och kraftkaren Sixten Järnberg. Han går i mål 2 minuter före näste man. Moranisse sa, bättre har ingen åkt ett Vasalopp. Du vågade gå ensam från början till slut. Grattis! Och så kom goda tvåan Gunnar Karlsson. Den utomordentliga Martin Lundström gick in som trea i ett Vasalopp som var ett av de vackraste.